Tjena, det var Axel igen och idag tänkte jag bara säga att Craftspect har äntligen släppt 1.7.2-versionen. Fast den är inte helt stabil och sådär, så ni får använda den på egen risk. Men om ni vill testa den och sådär så finns den på den här hemsidan. Det kommer finnas länk i beskrivningen som alltid. Så vi trycker bara på Development Build eller här högst upp. Tryck på Download och sådär. Och ifall... ifall det står 1.7 på några av de här två så laddar ni ner den istället, för den är mycket stabilare än den här längst ner. Så vi laddar bara ner den. När den är nedladdad så öppnar ni er servermap. Öppnar vart ni nu laddar ner den någonstans. Sen det vi gör nu är bara att dra in den här till er servermap. Sen tar vi bort den gamla ni ser här, 1.6.4. Den tar vi bara bort. Sen, vi kan ju förkorta namnet på den här, så jag kommer bara ta bort alla de här andra siffrorna så det ser lite bättre ut bara. Sen öppnar vi Bucket GUI. Tryck på Substart. Nu, och nu ser vi att vi har en liten utropstecken där, och så står det File Don't Exist. Fast inte exist menar jag. Tryck på den där lilla knappen där. Tryck på Craftspect 1.7.2. Öppna. Och så är det klart, nu kan vi starta servern. Förhoppningsvis så får vi inte för många error bara. Ja, sådär. Fick bara ett eventuellt, och kanske försvinner efter det startar, så är det bara något som finns på 1.7.2-versionen för tillfället. Men ja, det är i alla fall så ni uppdaterar till 1.7.2. Så ha så roligt med det, så ses vi i nästa video. Hej då!